Skavsta flygplats har evakuerats efter att en resväska gett utslag för att innehålla ett explosivt pulver. Bagage- och avgångshall har spärrats av och polisens bombgrupp undersöker väskan. Enligt polisen anträffades väskan vid incheckningsdisken. Väskans ägare, en äldre dam, ska förhöras av polisen. Hon misstänks för förberedelse till allmänfarlig ödeläggelse och brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor. Enligt polisen finns det i nuläget inget känt hot mot flygplatsen. På söndagen finns 4 avgångar planerade från Skavsta. 3 till Polen och 1 till Belgien. Polisen har meddelat att samtliga avgående plan för närvarande ställs in.